Hallå där allesammans, Swedish Gaming här och varmt välkomna till den första episoden av FIFA World Cup Road to Brazil. Och jag tror den kommer heta typ Vägen till Brasilien, tror jag den heter. Som ni ser i beskrivningen, eller nej, i titeln. Vi ser här är alla lag man kan vara i Europa, och det är ju de på riktigt också. Det enda som sakerna som kommer vara med i EM-kvalet 2016 är... Gibraltar är det. Så att det är det enda som inte är med här. Men de var ju inte ändå med kvar till VM, så att det är nice. Så jag tänker att vara Belgien, som ni ser här, ett bra stat ändå. Och vi kör det riktiga schemat. Och här ser vi grupperna då. Och vi har Kroatien, Makedonien, Skottland, Wales och Serbien. En mycket svår grupp faktiskt. Kroatien och Serbien, inga lätta matcher att ha. Men annars helt okej faktiskt. Och vi ser här på vår lagställning. Vi har Carto i målet. Sen har vi en backlinje som är lite så där. Vi har Kompany, Farmalen och Vertonghen. De är duktiga. Sen har vi Alderweireld. Jag vet inte riktigt. Han är väl inte den bästa spelaren. Jag vet inte riktigt vilket lag han spelar i heller. Så jag har inte jättebra koll på just honom. Sen har vi på mittfält har vi Witzel, De Bruyne, Fellaini, Dembele, Hazard och Benteke på anfallet. Jag har inte fixat lagställningen nu. För det tänker jag göra alldeles strax. För att det så var det när jag kom in i spelet. Så att, och just det, ni kanske undrar varför jag valde just Belgien. Och det var för att det var den som var högst röster. Jag tror Sverige också hade väldigt högt med röster. Men jag valde Belgien för att det är roligare. Det är kul att vara Belgien faktiskt. Jag vill inte vara Sverige. Jag tycker inte laget är så jävla kul faktiskt. Men Zlatan är grymmen. Ja, så här ser laget ut i alla fall. Nu har jag ändrat allting. Så att det är så här jag kommer spela i öppningsmatchen mot Wales som vi har. Och jag var tvungen att simulera jättemånga matcher här, för att man börjar i 2010 i träningsmatcher då. Så att här är introt i alla fall. Så det är ett coolt att se här nu. Ni får, ja, jag tycker att vi ska vara tyst nu, så får ni lyssna på detta. Something about night matches, isn't there? There's a real buzz, a real stensification here this evening. Always a great atmosphere, isn't there, in evening matches? Firstly, playing are the national anthems of Wales and Belgium. Och de har faktiskt gjort intro till detta spelet riktigt cool, tycker jag. Det var rätt fränt intro. Och vi ska snart kolla till laguppställningarna för båda lagen. Och vi börjar med Wales som... de har Bale och Ramsey, det är väl de jag vet. Allen också kanske jag vet lite om också. Sen så kan jag inte säga jättemycket om detta laget. Men Ramsey och Bale, de är rätt farliga där framme faktiskt. De gör mycket för Wales. Vi kollar till vår lagställning. Belgien, då har jag helt enkelt Courtois i målet. Sen har vi en backlinje med Alderweireld, Kompany, Vermaelen, Vertonghen. Mittfält med Witzel, Fellaini, Miraias, De Bruyne, Hazard. Och på anfallet Benteke. Och på bänken har vi då Lukaku som vi kan byta in istället för Benteke. Så det är svårt. Det var rätt svårt att veta hur jag skulle köra mellan de två spelarna. Om jag ska köra med Benteke eller Lukaku. Men vi börjar med Matthews här. Han gör det riktigt bra på kanten. Och han lurar bort oss helt och hållet. Vi öppnar lite dåligt, tycker jag faktiskt. De var riktigt nära att göra 1-0 redan i början av matchen. Och i den här matchen ska vi helt klart ha 3 poäng. Trots att de har bra anfall. Så nej, där ska vi ha 3 poäng. Och vi var nära här att få in ett mål redan i början. Men... vi hade lite otur där med en offside. Men vi fortsätter att trycka på i den här matchen. Och här ser Witzel som gör en väldigt bra stil. Eller vad man säger. Och skjuter ett bra skott. Men målvakten är bra med i Wales. Men vi får i alla fall en hörna efter detta. Och Witzels skott här igen. Rätt bra skott. Witzel är faktiskt en bra, mycket bra spelare. Så Miraias skickar in den. Och vem är högst på huvudet? Det är Hazard. Den Hazard gör 1-0 för Belgien i den 19:e matchuten. Hazard öppnar målskyttet i den här kvalificeringen till VM 2014.
mot Wales på bortaplan. 1-0 till Belgien och härliga scener såklart. Det var mycket, mycket härligt mål vi får in här i den 19 matchminuten. Och det är inte ofta Hazard gör mål på huvudet. Men det var ändå ett, ja, alla mål räknas ju. Men vi slarvade lite i backlinjen såklart. Och därför var de ypperligt nära att göra mål. Benteke hade ett bra läge precis innan halvtidsvilan som han sköt. Men på returen så hade De Bruyne ett ännu bättre läge. Men inget utifrån det läget. Och i halvtid så stod det ändå 0-1 till oss. Och nu är vi inne i andra halvleken där Wade slarvar lite i början och detta utnyttjar Benteke. Han kommer in mot mitten, han gör en bra fint och sen skjuter ett skott och sen så blir det ett självmål. Vilket självmål av Wales. Williams är det som är sist på bollen där och självklart så måste Benteke få det målet ändå. Ja. Han gjorde ju allt förarbete där och nej, det var... Ja, det var lite sin away-spelare, men det var ändå ett viktigt, viktigt mål för oss. Vi slarvade lite mer i backlinjen såklart, eller i målvakten också. Courtois slarvade lite där med ett dålig utspark, men de var nära att göra mål. Lukaku och Dembele inställt för De Bruyne och Benteke, så att, ja, vi får se vad detta kan utnyttja sig. Witzel hade ett bra läge, men det hade även Hazard här som var riktigt nära att punktera den här matchen till 3-0, men han fick inte iväg avslutet på mål där, det var lite synd. Annars hade det varit ett mycket, mycket bra skott. Men här, Robson Kanu gör ett mål i den 90:e matchminuten som inte har någon betydelse. Det kanske är målskillnad, men det är nog slarvigt att vi släpper in ett sånt där mål i slutet. Det är viktigt att få hålla nollan också för Courtois, att han får känna det. Men skitsamma. 2-1 vinst till oss och en 3-poängare. Så som härligt var, eller vad man säger. Så... jag måste bara sluta detta episode snart. Vi ska bara kolla till här. Kroatien var med 3-1 mot Makedonien och det var vår grupp då. Så innan jag slutar så måste jag säga, om vi når 25 likes i den här videon så kommer jag lägga upp nästa video med FIFA World Cup. Och då möter vi Kroatien, vilket toppmöte redan i den andra omgången av den här kvalificeringen. Så 25 likes, slår det så kommer det ut en ny. Så ha det gött, hej då!